Om vi söker skydd i kyrkan så får vi vila en stund. Vad är det för skillnad på konst och art? Art, det är lite modernare och konst, det är lite mer svenskt. I boken Vad är konst får man reda på allt. Allt? Ja, alltså allt om konst. Ja,